Tackar, tackar. Välkommen Mats. Tack. Jag tänkte, välkommen. Jag tänkte att jag gör så här att jag överlämnar scenen till er en liten stund och går och sätter mig där borta. Ja. Och så får ni berätta för oss lite om ert samarbete. Och sen har jag följdfrågor om jag känner att det har varit otydligt. Okay. Jättebra. Varsågoda. Ja, tack. Ja, men välkommen hit Mats. Vi har ju känt varandra ganska länge och vi har ju samverkat också ganska, eller väldigt nära egentligen, mellan Riksantikvarieämbetet och Riksförbundet. Senast gjorde vi ju det här stora vårmötet i Umeå tillsammans förra året. Förra året, som var väldigt lyckat. Som var väldigt lyckat. Vi valde att slå ihop vårt höstmöte med Riksförbundets vårmöte. Vi kallar det för vårmöte. Vi är ju väldigt generösa på Riksantikvarieämbetet. Så vi bjuder tackar för det. På det. Så, men det var en väldigt lyckad tillställning på många sätt. Mm. Jag gjorde en reflektion när jag hörde både dig och kulturministern inleda här. Hur snabbt saker och ting förändras över tid. Mm. Vi pratar våren 2014 och mycket av de frågorna vi diskuterar och ska diskutera idag kommer ju tillbaka. Men i ett annat ljus på något sätt. Ja. Och det lär oss ju någonting om den tid vi lever i. Saker och ting spetsas till, förändras. Och vi måste förhålla oss och navigera där. Exakt. Jag tänker att det kanske inte är någon slump att både Riksförbundet, ni har ju gjort ett visionsarbete, gått igenom en sån process. Och vi är ju tillsammans med Länsstyrelsen och flera av er mitt uppe i det och ska snart leverera då till regeringen. Det kanske är ingen slump att två sådana arbeten där man faktiskt tittar på framtiden kommer just nu, va? När det händer så mycket i omvärlden inte minst. Nej, men det är det inte. Utan jag känner, vi lanserade ju vårt framtidsdokument som vi kallar det i samband med vårmötet här i våras i Sigtuna. Och precis som du säger, behovet av att analysera, reflektera över vår samtid, men också hitta riktningar och tror jag bestämma sig för hur vi fokuserar. Mm. Vi vill väldigt mycket, men ska vi lyckas så måste vi nog både fokusera och prioritera också. Just det. Ni har ju hunnit lite längre än vad vi har gjort då i det här visionsarbetet. Vad har du för tips till mig och till oss som jobbar med det här? Nej, men tipset är väl precis som jag sa, fokusera. Och för vi har gjort ett arbete som landade i ett antal områden som vi då rekommenderar våra medlemmar att utveckla och jobba kring. Och vi håller faktiskt på med, vi är redan inne i revideringsfasen. Så nu är det 2.0 som är på frammarsch. Och vi har ju lyssnat bland våra medlemmar och rekommendationen vi får är skärp till, fokusera, spetsa. Ja, intressant. Men jag tänkte på ert visionsarbete. Ja. Om man får komma med en liten funderande och fråga. Liksom, vad är dina förväntningar? Vad vill du att det ska leda till i sin förlängning? I sin förlängning, ja. Det är ju det vi lite grann ska diskutera. Det vore förmätet av mig att stå och tala om vart vi ska hamna någonstans. Det är jag verkligen inte person att göra. Däremot så har jag en väldigt stark förhoppning om att vi på något vis ska kunna bygga en gemensam målbild som omfattar många olika, ska säga, aktörer, många olika organisationer som på ett eller annat sätt jobbar med kulturarvsfrågor. En sån målbild tror jag skulle vara en väldigt styrka att ha. Jag kommer tillbaka till det lite längre fram. Jag är också mån om att vi på något sätt hittar en struktur, en form för hur vi kan arbeta vidare. För att för mig så har ju det här visionsarbetet inte slut i mars när vi levererar det till regeringen, utan på ett sätt är det ju då det börjar. Det är då vi ska börja göra saker, det är då det ska börja bli mera verkstad och det är då vi ska börja, då behöver vi formerna för att jobba tillsammans. Precis. Så det är en sån tror jag väldigt stark förväntan. Sen visst, jag har en till förväntning kring det Alice talade om här tidigare under dagen, det vi varit inne på, temat, alltså det här med kulturarvandet, hur att vi kan visa på det, att det här samspelet mellan människor och kulturarv, att det är en förutsättning, tror jag, att vi hanterar det på ett sådant sätt så att vi skapar förutsättningar för att bygga en social sammanhållning i en tid som präglas utav i vart fall en väldigt stor upplevd rörlighet, stora förändringar och så. Och att kulturarv i den processen inte är någonting som man kanske i första hand äger, utan det är någonting man delar. Och ju mer man delar det, desto bättre blir det. Och där gläder det mig, för att där känner jag ju att vi är viktiga aktörer inom det här fältet. Att kunna bidra till, museerna har ju en lång erfarenhet att jobba, att finnas ute bland människor, att hitta arenorna för den här diskussionen.
att vi samverkar kan ytterligare och hitta verktygen. Vi har ju länge diskuterat roll och ansvar och de här frågorna. Nu känns det som att nu är det dags att vi tar de där stegen. Ja. Och för att omvärlden kräver det. Situationen kräver det. Absolut. Och jag tror också att vi behöver bli lite tydligare gentemot omvärlden. Alltså om jag ska spetsa till det lite grann så kan jag tycka att ibland så det finns en del fördomar, tänker jag, både kring museer och kring kulturmiljöarbete och sådär ute i samhället. Museer, gammalt, dammigt, då. Så kulturmiljö, dyrt, står i vägen, hindrar utvecklingen. Så det är ju, vi vet ju att det här är fördomar. Jag tror alla flesta som är i det här rummet också delar den bilden. Men det finns en sån bild här och var utanför. Jag tror vi behöver verkligen jobba på och kanske inte återuppfinna det vi gör i någon så här dramatisk mening, men att vi faktiskt får omvärlden att inse att det vi jobbar med, det är förutsättningar för en hållbar utveckling. Det är det på olika sätt, både miljömässigt, socialt och ekonomiskt på olika sätt. Så att uppdatera omvärldens bild av varför det vi gör är viktigt. Minska fördomarna. Komma ifrån den här bevara kontra utveckla. Alltså jag hör ju ibland, ska vi bevara eller ska vi utveckla? Så man ställer de storheterna mot varandra. Och i min värld är det en felställd fråga. Därför att bevarande bör ju vara en strategi för att utveckla någonting. Exakt. Inte en motsats till att utveckla. Kan vi hitta det och kan vi få omvärlden att inse? Som de har gjort i våra tre vinnarkommuner då. De är ju väldigt mycket inne på de här spåren okay. Då. Så vi har ju dem med oss idag som kanske kan dela med sig lite mer av de erfarenheterna. Jag tänkte på både Alice inspel kring de här frågorna som är så dagsaktuella nu. Och där jag kan känna att vi också står i någon slags... Vi balanserar hur vi ska kunna forma utveckling, hur vi ska kunna bidra till det här samhället som håller ihop. Och där har vi ju ett gemensamt ansvar att som goda demokrater faktiskt utmana men också försvara och hitta arenorna för den här lugna sansade diskussionen som du nämner. Jag brukar säga att vi måste ha lugna sansade demokratiska samtal kring de här frågorna. Det blir så mycket svart och vitt. Hur tänker du, hur kan vi bidra tillsammans? Ja, jag tror museerna inte minst är ju otroligt viktiga arenor för den typen av samtal. Att kunna föra de samtalen utifrån kulturarvet som en sorts plattform tror jag också är oerhört värdefullt. Museerna har ju den rollen redan idag. Jag tror det är viktigt hur man jobbar på museerna så att man gör det utan att på förhand exkludera kanske grupper. I sin goda vilja och strävan att liksom ta sig an de här frågorna så bör vi nog försöka få med många i samtalet även om det kan vara svårt kanske så. Och det här som jag tror är utmaningen för oss nu och där vi i vår samverkan och i vårt samspel ska hitta vägarna och lite av den här goda tipsen faktiskt också för det är hands on, det handlar om i det längre loppet. Samtidigt måste jag säga, jag tycker att jag har ju träffat många museichefer faktiskt på senare tid och det går ju väldigt fort där ute nu. Vi vet det med flyktingarna som kommer in och så. Jag har stött på flera väldigt, väldigt fina exempel på hur museer nu ute i landet ställer om sin verksamhet, ser till att bygga upp sig och styra om sig för att kunna spela roll, för att kunna göra skillnad på något sätt i mötet med de här nya människorna. Det tycker jag är jättespännande. Och i det har ju vi ett ansvar kan jag tycka och en potential och möjlighet från de svenska museernas sida. Mm. Man ska inte glömma att de svenska museerna är otroligt starka aktörer i det svenska samhället. Jag har ju mitt mantra som alltid kommer och varenda gång jag är uppe någonstans så måste jag säga det. 18 miljoner besök varje år på de svenska museerna. Det är lika många som går på bio. Det är väldigt många. Sen tror jag att vi ska akta oss för att stå här och bli lite självgoda. Så. Lite självkritik kan vi ha också. Ja, nej, men alltså, det finns väldigt många andra. Jag tänker hela civilsamhället, vi har knappt berört. Precis. De jättestark kraft inom kulturarvsområdet. Väldigt många engagerade människor. I hela landet, så överallt, som också gör redan idag väldigt många otroligt fina insatser och som kanske kan göra ännu mer längre fram. Kommunernas centrala råd, den är självklar någonstans, den behöver man väl kanske nästan inte kommentera. Men vi är många aktörer som på olika sätt tror jag behöver kunna hitta varandra i den här processen och jobba tillsammans. Och visa att vi verkligen gör skillnad, inte minst för att kunna vrida den här bilden som här och var finns i vår omvärld om vad vi är och varför vi är viktiga.
Men, även om vi lever i vissa delar mörk tid, så måste vi hitta ljusen och vara optimister och tro. Och jag tror just att det verkar, för det här finns förutsättningar. Det finns många goda krafter. Och vi har ju ett ansvar att också hjälpa till att stötta de krafterna. Absolut. Så är det. Jag tror vi ska kanske börja välkomna Johanna upp på scen och klara ut alla otydligheter som du har noterat nu under. Tack så mycket. Ni har varit föredömliga, tycker jag. Men jag har ändå några fördjupningsfrågor här, kan man säga. Min första fråga är, ni pratar om det här bevara för att utveckla och det dagsaktuella, och lite inne på positiva exempel. Jag skulle vilja höra lite mer om det. I era respektive organisationer, finns det faktiskt resurser för den typen av snabbrörligt arbete som kanske skulle vara ett bra komplement i den här snabbrörliga tiden som du talade om innan? Om man känner att det behöver dokumenteras någonting nu, reflekteras nu, analyseras nu när hjärtan blöder eller spänningarna, så kan man det? Mm. Jag tycker jag ser exempel på det. Jag har som sagt träffat några länsmuseichefer då, som ju lever mitt ute i den verkligheten, så att säga, där man har på väldigt kort tid ställt om sina museer. Man har öppnat upp för flyktingar, man ordnar språkcaféer, man ordnar visningar och tolkar. Man ser till att flytta, som man gjorde i Härnösand, tror jag det var, på Murberget där. Man ser till att flytta kommunens klädutlämning, det här när man får gratis kläder då till flyktingarna, ifrån någon lokal som kommunen har på stan till länsmuseet. Så att det blir en naturlig samlingsplats. Det är fantastiskt. Men det handlar ju också om någonting som står utanför kärnverksamheten. Ja. Är det så att man kan korta linjerna lite på de här, på planeringen, alltså om vi tänker sådana saker som debatter och utställningar och till exempel bevaringsarbete? Jo, men det här är ju också en spegel av vår tid. Saker och ting går mycket fortare. Och det innebär att våra organisationer måste ju jobba kanske på lite annorlunda sätt än vad man har gjort tidigare och hitta den där omställningshastigheten, kunna göra de här. Sen finns ju, och det ska ju ingen sticka under stol med, i vår värld finns det också en inbyggd tröghet. Vi har en planering, det finns ansvar, det finns långsiktighet. Och det gäller att hitta balansen där. Men jag känner precis som Lars att det finns väldigt många goda exempel runt om i landet på hur man nu i stort och smått faktiskt möter den här nya situationen. Sen tror jag heller man ska ju inte överskatta. Det är ju inte liksom museerna och kultursektorn som ska lösa alla utmaningarna som följer med att det kommer väldigt mycket flyktingar och sånt där. Det är inte det handlar om. Men i ett sånt här första skede så kan man spela en roll. Och man kan också vara en plats där människor från olika håll kan mötas. Och börja någon sorts samtal. Sen tror jag absolut att många av de här flyktingarna som kommer till Sverige, de har helt andra saker och tänka på och kanske bekymras över än hur utställningarna är riggade eller så. Men jag tror att det är därför det är viktigt att vi jobbar långsiktigt med det här. För det är någonstans den här bilden av vilka är vi, vilka är de i samhället. Och vilka är vi i Sverige? Och hur hör vi ihop? Hur bygger vi ett Sverige som håller ihop starkt, socialt? Det är den bilden där vi kan spela roll på allvar. Samtidigt, om jag tänker högt, så kan man ju också tänka sig att till exempel alltså konkret asylsökande människor som har väldigt mycket tom tid. Om vi pratar om ett integrationsmål och bekanta sig med det svenska samhället, så känns det ju som att där finns en besöksgrupp som har en stor potential. Absolut. Vi för sådana samtal också med departement och andra kring hur man skulle kunna rigga projekt just för att underlätta etablering och sådär och skapa möten. Så att det finns i sin förlängning kommer det också kompetenser. Här kommer ju kompetens som vi kan både behöva och kunna komma och använda framgent i våra olika verksamheter. Ska vi inte glömma bort? Ni nämnde lite att ett nytt ljus har fallit på frågorna från vår möte 2014. Det handlar väldigt mycket om mångkultur. Kan inte ni vara lite mer konkreta? Vad känns som att ha förändrats sedan 2014 i de samtalen i den här sektorn? Nej, men jag menade, det var jag som tog upp tråden, att liksom situationen runt omkring oss har förändrats så jag ska inte säga dramatiskt, men så stort. Det har blivit så påtagligt väldigt mycket av de diskussionerna vi hade och förde. Både i Umeå och framgent kring hur vi i vår verksamhet kan spegla det samhälle vi faktiskt lever i. Spegla på alla ledder och ha ett inkluderande förhållningssätt. Och det där känner jag att den diskussionen var givetvis igång när vi var i Umeå. Men den skärps ju ytterligare nu på något sätt. Och precis som många har sagt, våra egna värderingar prövas ju just nu också. Vilken värdegrund bottnar vi vårt arbete i?
Och hela den diskussionen tycker jag stärks. Och det här har jag en tillförsikt i att vi kommer att klara ut. Och vi kommer också att kunna vara en spelare som bidrar till det här samhället som måste hålla ihop. Mm. Precis. Jag tänker även begrepp är alltid lite. Men du nämnde ordet mångkultur och så pratade vi mångfald och sådär. Ja. Jag tror att när Kenan Malik kommer på scen så kan vi kanske, jag tror han kommer att reda lite grann i de där begreppen och utmana oss kanske lite grann. Det känns skönt, faktiskt. Mm. Man blir också lite nervös när man tar orden i sin mun. Så tänker man, vissa av de här låter inte så bra, men jag vet inte mer av vilka som är vilka, känner jag. Men en sak som hänger ihop med det här för oss är kanske att när vi talar om mångfaldsarbete för några år sedan, Så var fokus väldigt mycket på den mångfalden som har existerat i Sverige länge och den typen, att man pratar till exempel om strukturell rasism, man säger människor som kanske har bott här i hela sitt liv eller människor vars familjer har bott i Sverige i årtionden eller vars kultur har funnits i Sverige i århundraden eller årtusenden ändå kan vara marginaliserade i någon slags normsamhälle. Det samtalet ska kanske inte tappas bort bara för att det nu kommer väldigt tydligt nyinvandrare, men vi har ju väldigt många som faller in i någon slags debatt under någon slags invandrarprägel som inte alls ser sig själva som invandrare. Snarare får vi nog se upp, därför att det finns ju en risk i den här polariserade diskussionen också, att vi, den typen av diskussion som du refererar till nu stärks, och där måste ju vi, tycker jag, som aktör också markera och visa på faktiskt hur den utveckling vi har och den vi som har varit, hur Sverige har utvecklats, att vi inte är det där homogena landet som många vill ha en bild av. Och där har ju vi ett ansvar för att faktiskt ge perspektiven över tid. Ja, men alltså, hur kan vi hitta en väg framåt utan att vi ställer olika kulturer mot varandra? Hur kan vi hitta en väg som kan inkludera många och där vi kan återigen använda kulturarvet kanske mer dynamiskt? Vi rör oss mellan olika identiteter. Det gör alla. Ingen är bara en enda sak. Och vad betyder kulturarvet då? Och vilken typ av kulturarv behöver vi ha sparat kanske i landskapet och på museer på annat sätt? Jättespännande fråga. Jag har så mycket frågor om det här. Det är skönt att vi har en hel dag på oss. Men jag jobbar så innan vi går vidare. Vi tar ett litet tankeexperiment. Kommer ni ihåg år 2000? Och ni behöver inte nu svara, men om ni tänker så här, vad jobbade du med i år 2000? Och så tänker ni lite på det, hur det kändes. Okej, nu går vi lika långt i framtiden. Om vi tänker att det är 2030 och ni blir intervjuade om ert arbete 2015. Vad skulle ni då önska, eller 2016 kanske vi ska säga för att ge det här en chans. Vad skulle ni önska att ni kunde svara då? Vad uppnådde vi denna tid som vi om ett alldeles litet stenkast bort i tiden skulle gärna vara stolta över? Ja, men alltså, om jag ska börja klart. Jag skulle verkligen vilja att vi kan hitta den där inkluderande synen. Att vi inte ställer grupper av människor mot varandra, utan att vi har en sån inkluderande syn. Sen ska man ju komma ihåg att bara jämförelsen är ju relevant, 2015, 2000 respektive 2030. Förhoppningsvis så ser det väl inte alls ut som vi föreställer oss nu på något sätt också, för det kommer att hända så mycket under den där resans gång, så att det kommer att vara väldigt annorlunda. Jag vill kunna säga att Vi hade en känsla 2015 att det var väldigt mörkt och det var väldigt svårt. Men faktiskt så samlade samhället ihop sig och lyckades med många, många goda krafter att vända det här till rätt sida. Och att vi då utvecklade. Det kan låta så här klyschigt, men det är precis där jag känner att vi är nu. Att vi måste ta ansvar, vi måste vidta åtgärder, vi måste kunna bidra till att faktiskt se till att detta är en del av vår utveckling av vårt land. Och det finns arbete så det räcker att alla. Det är också, på något sätt, det är också underbart och inspirerande att leva i en tid och alla får göra någonting viktigt. Exakt, men visst är det väl ofta och så också att när samhället är satt under press eller när någonting är satt under press och det behövs nya lösningar, det är väl också då som de här nya lösningarna tenderar att faktiskt uppfinnas eller komma på plats. Så att det är väl också en förhoppning att de här nya lösningarna som vi kanske inte alltid ser exakt vad det är för någonting, att det är det vi ska hitta på, komma på idag. Det eller under tycker jag, den här närmsta tiden. Det blir ett fantastiskt medskick. Vi slutar där. Tusen tack, Mats Persson och Lars Hamreus. Tack.